är de tillbaka och det är dags att rocka loss igen. I Camp Rock 2 The Final Jam, Blu-ray och DVD Extended Edition. The best is about to come. Innehåller två helt nya scener och dessutom två nya sånger. Bara på Extended Edition-utgåvan. You ready? Let's do this. Camp Rock 2 The Final Jam på Blu-ray och DVD Extended Edition finns i din butik från den 29 september. Glöm inte att kolla in spelet på Nintendo DS. Ute nu!